Det var den, vi var på turné med The Golden City Dixies 22 man. Det skulle vi presentera gatumusik och karnivalmusik från Sydafrika. Så tog jag chansen att avgöra. Det var den svåraste dag i mitt liv att bestämma en sån här sak. Ja, jag hade ju kompisar. Jag hade en familj i Sydafrika. Harold har ju åkt, han har åkt tillbaka till Kapstaden och spelat i princip varje år, varje eller varannat år under många år. Och varje gång som han har varit där så han sagt, ja men ni måste följa med någon gång. Vi spelar, det är inga problem, vi får spelningar, jag bara ringer några samtal så har vi en turné satt. Vi har spelat ihop kan man säga i olika sammanhang i över 20 år. Här och då som ja, åker dit lite då och då och har pratat i många år att han så gärna skulle vilja ta med oss dit och han, ja, tyckte nu, ska vi åka till Sydafrika? Jo, det är klart vi ska göra det. Och så på det här viset bad de mig att kontakta jazzklubbarna i Kapstaden och det gick ju som smöt på en vecka. Var det färdig? Det var ju fem klubbar som erbjöd oss att spela det. Verkligen var med om kontraster från att spela på så ska vi kalla lyxhotell med flashigt och vita dukar till dagen efter att spela ute i en kåkstad för folk som inte hade någonting. När vi kom till Sydafrika så det som den stora skillnaden var inte på Harold utan det var på mig själv. Hur han förändrades i mina ögon från att ha varit en snubbe från Karlskrona som spelar jazzmusik till att vara världsstjärna i Sydafrika. Han var ju ett namn på ett helt annat sätt där nere i Kapstaden. Alla som vi träffade som spelade kände ju till Harold Jefta, han var ju känd liksom, han är ju känd där. Otroliga, trevliga, positiv publik, om man säger, som verkligen uppskattar. Och det som är kul också att de verkligen visar sin uppskattning. Om de diggade det vi gjorde så fick man verkligen höra det och var kanske inte så intressant så var det rätt mycket sorg i publiken så att det var ju rätt väldigt ärlig publik om man säger det. Nästan som om man spelar för barn i Sverige. Alla som jag träffade var ju fantastiskt trevliga och till mötesgående och omhuldande på alla sätt. Jag märker också via musiken. Och snabbt man får kontakter och träffar otroligt varma människor.
från The Six Six. Det fanns vita, svarta, bruna, alla olika slags människor, kineser, juder. Den största blandningen av olika raser och religioner som bodde i District 6. Och det var ju en lämpligt ställe för att börja starta apartheid faktiskt. Det var ju det mest lämpligaste stället att separera folk. På museet District 6 som vi besökte en eftermiddag så träffade vi Joe som jobbade på museet. Han var musiker, han är musiker, sjunger. Han berättade vad det innebar att vara musiker under apartheid-tiden och också vad Harold och de i hans generation betydde för de som var yngre. And this is what we tried to do and this is what they did. And to their own, I mean, this is why they had to jump ship to go if they wanted it when they go into the Dixies and they decided, well, it's a good space to get out of the country. And that's why... Han berättade, bland annat en sak minns jag, hur man som färgad och svart fick stå bakom skynke och spela när det var en scen så att inte det och inte fick synas på en scen tillsammans med vita. So called black community, because at that time you needed to go into Vlanga and you as a so called colored person, you needed a permit, a red written permit. Det var så otroligt tufft, förnedrande faktiskt att få bli behandlad på det sättet. Det är ju oerhört svårt för oss att tänka att man på grund av sin hudfärg inte får synas för den man spelar för. Det är en helt bizarr tanke faktiskt. Now you can try imagine trying to do a Charlie Parker, trying to get those riffs and those and meet the guys at the same space you get in the same train. It's ridiculous. Those are the years when they really had us tied up that tight. They played together in the that was after and they did. These are all songs that was written by Tony Potter, like in the sentimental. Gentlemen. Men också, som jag vet Harald har sagt, att mellan musikanter så var det sällan någon... Man försökte hjälpa varandra, man var liksom på samma sida på något vis. Man var mot hela det här orättvisa. Ja, trots allt så spelade vitt och svart ihop så snart det var jazzmusik. Det gjorde de faktiskt. Harolds bild finns på museet när han spelar klarinett. Bland de som banden och de musikanter som har betytt mycket för musiklivet i Kapstaden. Vi var inte många. Och sen var jag inte så mörk. Så det spelade en viss roll också. Hoppas mörk man är, hoppas ljus man är. Det som Duke Ellington sa, if you're brown, stick around. If you're black, stay back. Historisk kurs.
you can pick it up. It's me. No, I'm playing a whistle now. It's fine. Jazz Yard Academy startades av en man, bland annat en man, det var nog flera stycken, men bland annat en som heter Chris Peterson. Han berättade att han hade bestämt sig för ett par år sedan att flytta, att göra någonting för ungdomar som hade, som bodde i områden där det var farligt. Det var liksom några av de sämsta områdena i Kapstaden. Folk sköt varandra liksom titt som tätt, gäng slogs. Och det var liksom det här som ungdomarna växte upp i. Så han bestämde att han skulle flytta dit, börja jobba där och starta en jazzskola på helger för barn. För att de skulle kunna få någonting positivt att fokusera på liksom i sina liv. Han hade då kommit från en förort och bestämt sig för att han skulle ägna sitt liv åt. Och som han sa då, få ungdomar och barn på fötter och lära dem att bli bättre föräldrar än deras föräldrar hade varit. Det var en stor, vad ska man säga, stor ja, konsertlokal, stor aula kan man säga att det var. Och jag vet inte om det var 500 personer i publiken. Och de ungdomar vi träffade där, de var ju, inte minst var de väldigt bra på att spela. Men de var liksom ett sammansvetsat gäng som var, det var helt fantastiskt att se dem. Det var värsta high school musical. Den här konserten vi gjorde var för att samla in pengar. De allt hängde ju på frivilligt arbete. De hade liksom, fick ju skrapa ihop för allting de skulle göra. Så att, vi spelade där för att få folk och föräldrar och vänner och bekanta att komma dit och betala inträde. Och barnen spelade, ungdomarna spelade. Och det var som en liten festival den lördagskvällen helt enkelt. Thank you.
ja, där när man brände av något trumsolo så var de det var bra respons på publiken, om man säger. Vi träffade Maurice Gavronski på hotellet. Han var musikalisk ansvarig för just jazzen på söndagar på det här Mansions hotell. Han är själv jazztrummis och har spelat både i Danmark ett tag och i England och spelade bland annat med Stan Getz när han var här. No, never in the States. I lived in London, in all of Europe. Nu hade han hand om jazzen på ett jättefint hotell som låg precis vid stranden varje söndag, som jazzbrunch. Så att där var vi och spelade. And the first thing I said to the hotel, we in the jazz club, so the jazz club. So they said, yes, you must go down to this place. So we go down there. Ja, Maurice Gavronski heter han. Och han har ju träffat grabbarna från Sverige. Jag var så glad att de kunde träffas faktiskt. Just a piggy sound. Yeah, and I prefer this one. As most of you know, because we see so many faces that we've seen before, we have 22 different bands that play here. And today it really gives me great pleasure to introduce you to a band that has come out from Sweden. They've been doing concerts around South Africa. And they're here for another few days, and we've managed to get them to the Winchester. And absolutely outstanding musicians they are. And I'd really like you to put your hands together for a man that I knew more than 60 years. We grew up together, and it's wonderful to have him back in South Africa, Mr. Harold Jefta. And I knew Harold when I was 16 and he was 18. Well, I recognized in Harold that he was a very, very talented musician. And he was playing clarinet and I was playing drums. And I felt that he was the sort of guy I'd like to work with. And I knew his phrases that he was doing when he was 18 years old was, and he was so young to the business, but I realized one thing. I realized that he was going to be a super musician right from the beginning. Thank you.
Harold's got such a good disposition. Harold always says nice things about people. He likes everybody. He's got no mean word to say about anyone, to me anyway. He's always been wonderful. Even if he thinks the fellas, he may think that he doesn't play so well, he will never say that. He will always say, no, I can hear something good about this man. That is Harold. And I'm calling up my daughter, and she's still around. Anna Jefta. Ladies and gentlemen. It was very, very difficult because we had the apartheid government and mixing, you couldn't really go into the townships where the people lived and they didn't want that, but I made up my mind that I was going to do what I wanted to do. And we became very good friends. And I was very, very disappointed when he left South Africa, but I followed the history of Harold Jefta throughout the years. And what he's done, I really expected of him to become as wonderful a musician as he is today. I knew it would happen, and I'm really pleased to have Harold as my friend and musical friend, and to keep in touch with him throughout his life and throughout my life. Alltså när man fick se en kåkstad med egna ögon, inte i tv utan att verkligen se det. Det var rätt starkt faktiskt. Ja, det häftigaste grejen får man väl säga ändå, när man summerar, var väl nog när vi spelade i kåkstaden. Och se den glädjen i folk då som lever under de förhållandena, men hade så lite men gav så mycket, om man säger. Det var ju väldigt stora kontraster, det måste man säga. Från det här superflotta hotellet som vi spelade på till kåkstaden där man inte har en spänn, man har ingenting. Men där å andra sidan, det grillades överallt och det var sprang unga överallt som lekte och det var hundar som låg och sov och det verkade vara en skön stämning trots att man inte hade någonting. Mm.
När vi var där så träffade vi ju den här kvinnan som heter Blondie som var vår värd. Hon bor ju dessutom där i kåkstaden. En av de människor som jag har träffat med som har störst, ja, nu kan jag inte se auror, men hon hade ju den största auran man kan tänka sig. När vi gick omkring ute på i kåkstaden så hon kände alla och klappade om alla och kollade liksom hur de var och helt otroligt människa liksom, med största hjärtat. Man blir verkligen påminn om vad bra vi har det i Sverige ändå, medan fast det finns mycket elände här också. Men bara som där i kåkstaden när vi gick runt och de visade om det var tre toaletter som 800 pers skulle dela på. Sen var vi hälsade på, tittade på en skola. Och värmen från människorna var ju fantastisk där också. Men de berättade ju det att de hade ont om pengar. Så de hade ju, kommunen hade ju stängt av vattnet för dem. De hade inget vatten. Och det är ju väldigt svårt för oss att förstå att man inte har något vatten när man går jag vet inte om det var 200 eller 300 ungar i skolan liksom. These guys, they are musicians, so they come in to play at a jazz festival at Mandela Park. How interesting. Anyone who's going? Yeah. I know. She's singing. Yes. I'm going. Okay, we can come and serve yourselves. Jag kommer ju aldrig glömma när vi spelade i kåkstaden. Blondie som tog emot oss där och spelade för barnen och direkt när vi fick ja, direkt när vi satte igång så började de att dansa liksom med varandra. De var ju inte gamla, kanske 5, 6, 7, 8 år. Det var, det glömmer jag inte. Den liksom glädjen trots i fattigdom. Det fanns inga trummor där på platsen. Jag hade med en liten slags övningsvirveltrum. Och sen så, ja, så bara förlånade en hink. Och sen hade jag den och sen så tejpade jag upp mina två trumstockar på en stol. Och sen hängde jag symbolen där på. Sen hade jag trumset. Det funkade faktiskt rätt bra. Harold, han tyckte han hörde ingen skillnad. Så att det var bra då. Thank you.
det är inte bara misär i kåkstaden, utan det är ju väldigt, väldigt mycket kärlek och värme som är där också. Småbarn sprang runt omkring och dansade på en gång. Alltså. På första tonen jag spelade så hoppade de upp. Det tycker jag var fantastiskt. Det var en upplevelse. But when she wrote, she's living in Johannesburg now, I don't know why she went to Johannesburg, honestly. This is the place where Jesus is going to come. Yeah. When he comes, he's going to Cape Town first. Yeah. Then she'll come back. Ja, vi fick ju träffa en pastor och en jazzklubbs innehavare, Glenn Robertson. En helt makalös man som hade en enorm svada och ett oerhört stort hjärta. En fantastisk familj. Tuesday at the crypt, on Wednesday at the crypt, and tonight at Kaleidoscope. And I know that they're going to blow your minds tonight. So would you please give a mighty welcome to Harold Jefta and the unit. Ja, vilken energi alltså. Han jazzklubb flera dagar i veckan. Och sen söndagar så är det görs samma lokal om till kyrka. Och sen en väldigt duktig sångare. Han är ju jazzsångare i grunden. Och vilket märktes, för han satte in några gig också vi hade och sjöng ju otroligt bra. This is especially for the Jefta family and the Peterson family and Mr. Morris Goronski and of course my daughter Lisa. Georgia, Georgia, the whole day through, just an old sweet song, that's Georgia on my mind. Yeah. I said Georgia, Georgia, the whole day through comes the sweet and clear as moonlight through the pines.
Oh yes, other arms, they reach out for me. Other eyes, they smile tenderly. But still in peaceful, peaceful dreams that I see. Oh, that road, that long and winding road leads right back to you. I said in Georgia, Georgia, no peace I find, just an old sweet song keeps Stephanie on my mind. They reach out for me. Other eyes, they smile tenderly. But still in peaceful, peaceful dreams that I see. Oh, that road, that long and winding road leads right back to you. I said to Georgia, Georgia, no peace I find, just an old sweet song keeps Georgia on my mind, just an old sweet song keeps that Georgia on my mind. Yeah. Harold Jefta. What an amazing band, all the way from Sweden. Thank you so much. Förväntningarna på resan, alltså det är klart man hade ju jättestora förväntningar, men man kan säga att allting
blev mer extrem på något sätt med landskapet vi var spelade i. Skillnaden mellan fattiga och rika spelställena som vi var på. Det är ju sånt man aldrig upplever här. Att det kan vara sån skillnad liksom på ställen här. Liksom ett samhälle som är mer jämnt. Publiken var de mest entusiastiska man har varit med om på länge, kan man säga. Spontan. Och de tog emot orkestern, kvartetten, med öppna armar. Vi kanske kommer kunna få någon form av utbyte med Sydafrika och inte minst den här skolan. Det hade varit fantastiskt kul att få bjuda hit de eleverna som går på skolan här. Att spela här med kanske elever som går här i våra skolor. Det skulle vara jättekul. Jag skulle gärna vilja göra mer utbyte med Sydafrika. Kanske, nu åkte vi ju ett gäng från Sverige, men kanske nästa gång gör ett utbyte, att vi är några från Sverige och några från Sydafrika och man gör något projekt ihop. Jag tror det hade varit jättekul. Ja, i framtiden så hoppas jag verkligen att de människor, de kontakter som vi har fått träffa och fått genom den här resan till Kapstaden, att de kan bibehållas, att vi på något vis kan hålla kontakt, att vi får träffas igen, att vi får ses här i Sverige, att vi får ses där i Kapstaden i Sydafrika och fortsätta det här positiva samarbetet helt enkelt. Den här turnén som du pratade om, jag tycker det var den mest lyckade turné jag varit med om faktiskt. Det var lite annorlunda inom mig att jag hade svenska jazzmusiker med mig. De andra turnéer var ju amerikaner för det mesta. Men det var första gången jag åkte på turné med svenska musiker. Resa som jag tänkt mig, den blev mycket bättre. Alltså jag hade tänkt att det skulle naturligtvis bli bra. Det är självklart, men jag menar det var så mycket mer av allting och så många underbara människor vi fick träffa. Så mycket vi fick se. Vi hann att spela mycket. Vi spelade i princip hela tiden. Men vi hann också se en del när vi naturligtvis åkte. Så det var en otrolig resa. Den här resan skulle jag göra om när som helst. Ja, och det hoppas vi kommer göra också.